Välkomna ska ni vara till en ny episod av Dalmål som testar. Nu så tänkte jag vi skulle testa Carl Fazer med smak Marianne och Carl Fazer med smak Dumle. Självklart så börjar vi med Marianne. De är såklart oöppnade. Så vi måste ju nu så öppna dem. Det var inte direkt stora bitar, men ja, det är inte meningen att det ska vara heller. Den var faktiskt väldigt god. Det är inte så hårda Marianne och inte mjuka heller, men väldigt bra. 9 av 10 faktiskt. Det är ett väldigt bra betyg. Nu så kör vi Dumle. Här kommer att bli gött. Det är precis lika stora bitar igen då, som ni själva kan se igen. Ja, det var lite tuggmotstånd i just den här Dumle, men som jag kan säga på rak arm så den klara vinnaren is this one. Den fall med smaken precis som ja, Marianne ska göra. Så nästa video kommer jag även att testa en annan chokladkaka från Marabou. Så håll utkik och prenumerera på min YouTube-kanal och gilla och dela, så hörs vi nästa.